nästan dygnet runt så snackar ju slang. Kan inte bete mig normalt för då fattar de allt. De fuckar ju allt från svenna till blattar med makt. De gör allt vad de kan för att kunna sparka det snabbt. Straffa ditt namn, göra så du haltar i takt. Min kompis åkte in för drogen i hav, men det fattades knark, han fattade knappt, för han var drogfri. Så vi satsade allt för att få in hela fucking sanningen i rättegången. Fem grisar på min vän, ansiktet spräckte dem helt, fullt med blod och sprickor, de som inte sett betongen. Och han sitter inne nu, gång på gång, nu sjätte gången. Han är kiren kriminell, han bara säger vad han tycker. Nu sitter han i en cell, förnedrade av alla rykten. Jag spricker, han är min vän. Alla vet om att han är nykter, livet är som ett hål och hämnden är min nyckel. Jag gör detta för min vän, för jag vet hur det är att vara instängd och stämplad som kriminell. Så inte detta som en tjänst, utan samla mod. Vi ställer upp fast vi inte har samma blod. Han hade dålig advokat och då tickade tiderna. Små var tejpat, men i Sverige har man yttrandefrihet. Fortsätt kämpa i livet, säg aldrig farväl. De kan ta din frihet, men aldrig din själ. Nästan dygnet runt försöker han samla mod. Familjen äter mat, sonen finns vid ett annat bord. De försöker hålla minen, maten smakar inte samma. Gaffel i mammas hand och kniven skakar i den andra. När folk är på besök ser man att pappa skäms. Och när det stuckit därifrån så drar de en massa skämt om att sonen är legend bland alla andra i släkten. Han är den enda som är straffad och hamnat i häktet. Är det etnisk bakgrund som spelar roll i om att du bär det? Vad har hänt med Sverige och hela vår människovärde? Jag ser att den är på noll. Jag vill kiva ryssar, en hund hade fått bättre var om vi gjort en hälsokontroll. Min vän sket i sånt, han sa det gjorde allt. Och alla jag är rädd att ni gör honom till någon som inte fostrar av sin mamma. Dömt är svårt att samla och skyldiga i häktet. Han ville befordras så han la knark i ryggsäcken. Jag gör detta för min vän, för jag vet hur det är att vara instängd och stämplad som kriminell. Så inte detta som en tjänst, utan samla mod. Vi ställer upp fast vi inte har samma blod. Han hade dålig advokat och då tickade tiderna. Små var tejpat, men i Sverige har man yttrandefrihet. Fortsätt kämpa i livet, säg aldrig farväl. De kan ta din frihet, men aldrig din själ. Jag var en vanlig snubbe innan jag följdes till min cell. Har alltid gått runt och sagt att ingen föddes kriminell, utan det är folk som gör att vi blir det. Ingen hör mig, såklart att jag är rörd och att jag lider. Jag behöver frihet och något att leva för, att ingen blir normal av att leva bakom stängda dörrar. De satte dit mig och vartenda bevis är fruset. Men när jag kommer ut ska jag spränga polishuset. När jag kommer ut ska personerna strykas från min lista. Jag ska personligen spika deras kista. Och skitsnack att brott inte lönar sig. Jag sitter inklistrat för att folk ville döda mig. Om de kom undan, ja då kommer jag att göra det. På grund av alla sår kommer jag aldrig kunna glömma er. Ni kan inte gömma er, jag finner er i skogen. Kommer detta ut så är jag skyldig er till 100.